beslutat att stipendiet ska tillfalla två stycken personer. Och nu är det olidligt spännande. Kan det vara ni två? Ja, det kan det kanske, men det var det inte. Nej, vi ska ha plats på scenen för Pernille Olsen och Christian Bækgaard. Och det här vet de ingenting om. Det här stipendiet delas varje år ut om vi hittar någon bra kandidat. Och i år har vi hittat två kandidater. Och det är nämligen Pernille och det är Christian. Som båda två är unga lovande musiker. En applåd ska de ha. Och här kommer lilla priset som man får ta med sig hem. En penna med, givetvis för Pernilles del, ett dragspel ingraverat. Och på Christians så är det en bas. I äkta porfyr. Varsågoda. Ja, nu ska vi se vad vi får höra då, Pernille. Vi vill gärna starta med ett rytmiskt nummer och det blir Song for Jazz. Thank you.